Jakt i häng. Kan det vara intressant? Filip och jag besöker Agusa vilthäng för att göra våra egna bedömning. Skånska Jägarförbundet kommer framöver även att publicera delar eller hela denna filmen. Plus en hel del information om förvaltningen av Agusa vilthäng och dess huvudsakliga syfte. Dagen börjar med att Johan sakligt ger igenom reglerna för dagen. Min tanke är att vi ska lugnt och sansat gå igenom jaktpemet här för dagen. Är det någon som inte har fått ett ex av detta så skjuta till. Vi fördelas i respektive fordon för passutsättning. I filmen kommer du få följa mig och Filip på våra pass. Jag har för klargörande placerat en namnskylt uppe i vänster bild för att du ska kunna hänga med från vilket pass sekvenserna utspelar sig. Väl på pass får passskytten all nödvändig information om passgrannar, drevriktning och givetvis möjlighet att fråga vid oklarheter. Alla deltagare använder under dagen WeHunt. Ett ypperligt instrument för allas säkerhet. Jag börjar sedvanligt att inspektera vilka förutsättningar som gäller på passet. Och fumlig som man är, råkar jag tappa snusdosen ner på marken. Avskjutningen för dagen inriktas i huvudsak på årsgris och dovkalv. Men det är även lovligt att enligt prislista fälla större galt och dovhind. Och givetvis räv för viltvården. Filips pass är lite mer skogstätt. Som ni hör har drevet startat. Det är ett antal välvilliga medlemmar i förbundet som ställer upp som drevfolk idag. Det är bra, Amanda. Du vet att jag uppskattar filmmaterial av allt naturskönt.
Drivarna närmar sig mitt pass. En rörelse bland granarna. Välklädda drivare med ett väl hörbart skall och flitigt bankande med käpparna gör det lätt för passkyttarna att ha koll. Då är första såten bruten. Jag fick skjuta en galt. Mycket trevligt. Och den kom ju som ni såg här i den här gatan. Kom den ner och ställde sig. Stannade till. Jag såg omgående att det var en galt. Men jag hade inte riktigt bestämt mig om jag skulle vänta resten av dagen för att skjuta den här galten. Jag hade bestämt mig för en galt idag. Och sen gick den ner och ställde sig och drevfolket kom närmare och närmare och det small något skott längre iväg. Och när någon drevgubbe var ännu här framme, det petade Viktor som håller kameran med i sidan. Och då såg vi att galten den smög ut, skulle runda oss här nere i kärret här nere. Det bestämde jag mig att få riktigt bra lägesskjuta i den. Och det tycker jag fick, så att precis innan grenverket där så tryckte jag. Och det fick önskad effekt. Så det var jättetrevligt. Förutom det har vi sett både dovilt och några andra vildsvin. Jag vet inte riktigt nu hur mycket Viktor har hunnit med, men de har kommit i den gatan där borta. I förlängning på den uppe i boket där. Både dovilt och vildsvin. Så att...
Mycket trevlig start på dagen. Nu är det utersamling och rapport och vi ska fylla i på WeHunt var fältvilt ligger och det är ordning och reda. Det är jättetrevligt. Så dagen börjar jättebra för min del. Det är så här fint där. Såg jag den av dig? Jajamän. Var det du eller jag som vält ner? Ja, du snackar skit. Jag är rätt glad att man inte betalar per centimeter här. Det var ännu längre bete än vad jag bedömde. Det har varit en väldigt händelserik såt. Jag har sett 6 dovhjortar och en årsgris. Så tyvärr inte skjutit någonting. Det är roligt att bara man får säga någonting. Grannen har skjutit och pappa har skjutit en galt. Så det är ju jäkligt kul. Det ska bli spännande att se hur den stor den är. Men nej. Vi jagar ju som sagt i ett hägn. Och alltså i detta passet jag står i nu. Ja, hade du inte visst att det var staket runt så hade jag inte visst att det var ett hägn. Hur det ser precis ut som vilken skog som helst. Ja, det är skitkul. Grattis! Tack! Han var fin! Det är en väldigt liten i kroppen men där är enligt mig jäkla stora och långa tänder. Oj Roger, wow! Titta där också! Jag sänder dig bara komma upp. Ja tack! Ja. Har du tagit Victor för att han är mindre än dig? Ja! Galten visar sig väga 90 kilo. Opassad. Vid återsamlingen blir det sedvanligt livliga diskussioner och berättelser. Och det framdukade kaffet med kanelbulle låter sig väl smakas. Ni vet vem som ska åka bil och vem som ska åka fyrhjuling. Drevet, ni har en exakt här var det ni ska utgå ifrån, vilka torn det är. Ni samåker i så få bilar som möjligt till de här tornen och utgår därifrån. Sen ser ni i WeHunt hur ni går med pilarna. Vår färd ut mot nya pass går genom naturskön terräng. Var det någon dag som var skjutbara? Ja, en kall. Det var en kall. Då har vi 25B och C här. Nu ska vi göra på. Jag kommer gå så.
Hos Filip får Amanda omgående vilt i bild. Ett vuxet vildsvin av honkön. Hon exponerar sig även hos Filip. Fyra stycken kronvilt bryter ur enbuskarna. Det är två hindar med varsin kalv. Även ett gäng vildsvin visar sig. Det ser ut att vara en blandad åldersgrupp.
årsgris ligger på 25 berg. Så gammal årsgrisar går in i här. Om det är du Johan som lyssnar, så går de in i det här pluggen du pekar på där du skulle börja rida. De går in nu. Min bedömning är att det var en 2-3-årsgalt som kom till vänster. Det är två som kom till höger, bedömde jag som 4-årsgrisar. Rätt eller fel, jag vill inte skjuta där, oavsett.
jäkligt händelserik såt. Jag tror, vad kan vi ha sett? 15 grisar kanske. I alla dess storlekar. En grupp med kronhjärdar, var det tre olika omgångar med kronhjortar. Dovhjort. Fram och tillbaka överallt. Så, men inget läge. Jo, jag hade läge. Där kom en suga nu på slutet här. En jättestor. Den kom ju fint. Sen kom där en suga med tvåårsgrisa. Lite långt bort. Men jäkligt trevligt. Och de smyger in här bland buskarna och man står, ja, man står mitt i allting. Så det är, det är fräckt. Och pappa har skjutit en dovkalv och en årsgris. Så han har flytt. Men nu ska vi äta lunch. Ärtsoppa. Och sen tar vi sista drivet. Så vi får se om vi har tur att få skjuta någonting. Men en sån här dag som det är nu så är det... Det gör absolut ingenting om vi inte skjuter någonting. Vi har haft så mycket djur och det är en naturupplevelse att vara här ute. När det är en sån här en buskar och grejer, det är nej, det är jättefint. Så nu packar vi ihop och blir snart hämtade, så äter vi. Sådär. Drive nummer två avslutat. Och det var också väldigt lyckat för vår del. En dovkalv och en årsgris. Vi ska gå fram och kolla på. Dovkalven ligger här. Viktor dratt fram när han var nere och pissade nu där man bröt. Den sköt jag just lite snett bakifrån och det är för att jag vill inte skjuta den glogen som är där. Jag tycker det är för mycket sten och skit, så att det fick bli där eller inte. Så det blev där. Årsgrisen ska vi som sagt gå och kolla på. Men vilket driv och vilket väder. Fantastiskt trevligt. Vi går till grisen. Här stannar vi filmen ett tag. För dig som är intresserad vill jag delge hur jag tänker på detta passet. Direkt när jag är på passet börjar en bedömning. Jag vill först och främst få koll på riktningar till passgrannar. Här ser jag två markeringar som tydligt påvisar i vilken riktning närmaste passgranne står. I detta fallet har jag till och med synkontakt med passgrannen. Jag ser att i den befintliga gatan finns mycket sten på marken. Jag inser och bedömer att dessa stenar är en väldigt stor riskfaktor för att skapa rikoschett. Så jag beslutar mig för att inte skjuta någonstans inom den sträckade zonen. Via WeHunt ser jag att min son Filip står på pass cirka 130 meter från mig. I den riktningen ringen täcker. Utifrån det memorerar och beslutar jag mig för att inte skjuta i riktningen mot det sträckade området. Snett till vänster från den riktning Filip står öppnar sig en fin bokskog med många öppna ytor. Men kulfånget. Grundtanken att mark är kulfång är ju ett bra motto. Men helt ärligt kan ingen varken veta eller påstå med säkerhet var och hur en avlossad kula kommer att agera. Hur som helst gör jag i detta fallet bedömningen att det finns skjutmöjligheter här ute i bokskogen på begränsat avstånd. Och så har vi ju den skottsekvensen på årsgrisen. Som ni ser stannar sugan. Och då inser jag att det finns chans att gris nummer två kommer stanna bakom henne och ge mig ett läge. Där bakom suggan finns både en rejäl stenmur och ett rejält träd. Dessa bör ju stoppa en kula effektivt. Men gris nummer två stannar som ni ser lite tidigare än vad jag hoppades på. Nytt dilemma. Ska jag gå fram i högerkant på trädet och försöka skjuta gris nummer två? Direkt efter den passerar stammen. Nytt dilemma. Jag ser gris nummer tre. Och tänker, den stannar nog bakom gris nummer två. Nej, då börjar sugen och efterföljande gris gå. Ja, ni ser ju hur det gick.
Det här med att fånga sekvenser på film tycker jag är väldigt värdefullt. Man kan i efterhand studera och analysera i slow motion allt som i själva verket händer på bara några få sekunder. Det finns oerhört många duktiga jägare och massor av olika teorier, tycke och smak. Men ett mål har vi alla gemensamt. Säkerheten. Det är ju vi som står med skarpladdat vapen som avgör hur säkert det blir. Här ligger den. Mitt i bogen. Det kan man väl inte plåga på. Nu ska vi hänga en röd snitt här. Det är ju så förspänt så att det här är viltpatrull som hämtar viltet. Man är riktigt bortskämd idag. Och nyfikenhet vill jag bakspåra här och se hur det ser ut från där den ligger till där skottet föll. Men som ni ser så sitter det ju klockrent i bogen. Det är utgången. Där. Och då följer vi blodspåret tillbaka. Den brukar förevikt. Som jag säger i en tidigare film, jag tycker det är väldigt intressant att studera löpan efter att ha skjutit vilt, fast man vet att det har lagt sig, så att man befäster liksom. I detta fallet så vet vi att det här blodet är ju lungblod. Som ni ser så är det väldigt ljust. Då är vi ju att hitta en massa mörkt blod på djur som har sprungit vidare. Då får man ju börja dra öronen till sig att det har väl förmodligen hamnat lite långt bak. Eller på annat ställe. Då har vi fortfarande blod här. Här skulle jag vilja av skottplatsen. Kan det stämma, Victor? Ja, det gör det. Där har vi skottplatsen och vi har cirka 15 meter till grisen. 15-16 meter. Och som ni ser upp i bild så stöten i skottet, men lyckas få kraft igen och kavla sig en bit. Och som ni såg i sekvensen så var det ju sugga. Och som jag bedömde det, 3-årsgrisar och en 4-årsgris. Och när jag var klar med första grisen så hade jag ju laddat om och var beredd på att skjuta på nummer 2. Men den som kom finast som nummer 2 gjorde jag faktiskt bedömning att det var ingen årsgris, att det var en 4-årsgris. Att det fick vara så. Men som jag hoppas ni som tittare, precis som vi som filmar, upplever. Det är sådana här sekvenser väldigt lärorika. Att studera viltet. Och det är inte bara panga allt som kommer. Det är inte bara det att kosta pengar, för det handlar om att göra rätt och fel. Och regler för dagen ska följas. Det är en dovkalv. Det är av honkön. Där sitter utgången, så att ingången sitter ungefär mitt i på andra sidan. Så det blir lite snett framåt. På grund av, som jag sa, att jag vill inte skjuta i gatan här om vi har en passkjut i den riktningen. Så jag väntar. Som ni ser, snett baket här. Det var väldigt lyckat och trevligt detta drivet också. Ja, vad bra. Ja. Det är en dovkalv och en årsgris ligger på andra sidan. Ja, perfekt. Nu när jag står här så du sprang upp svin här rätt inifrån. Ja, samma buske som vi var inne i tidigare. De trycker ju som... Sen du, vad har vi hänt? Så har vi skymtat två vuxna grisar där i kärret. Ja, det är kul. Ja, ja, verkligen. Då kör vi tillbaka så blir det lugnt. Jättetrevligt. Tack. Wait.
kon. Jag sa det. Han kom ju lite före er ju. Så att jag hann ju gå lite så zigzag. Så finns det inte en gran om jag har petat på det här. Ser Marlin ut? Martin, du tar fyrhjuling. Lukas och Lars, ni tar fyrhjuling. Filip och Roger, ni kör bil. Jan tar bil. Gustav bil. Alexander, Jana, fyrhjuling. Och Katarina, bil. Ta tid på er, så tar jag grejer så ska vi köra ut och köra sista såten här nu också. Så blir det bra. Ska vi tacka för den goda maten med, tycker jag. En applåd. Ja. Ja, det krävs god mat när man är ute och jagar, så är det bra. Ja. Som jag såg de tiderna, mycket du är, då borde du gått in på arbetsplatsen. Det kommer drivas så, upp dit. Sen kommer det drivas därifrån också, och sen vänder de och går tillbaka också. Ja. Där är ett torn i den riktningen där. Ja, men det var en ja, skotten är i backen så är det inga problem. Okej? Okay. Det är ingen hund i alla. Hon sitter långt bort i det här. Så det ska inte vara något problem med henne. Det är så långt bort. Ja. Kör du. Sen tillbaka också. Det är inte där. Nej, det är bara en sjö. Det kan man släppa. Ja. Det är en sjö där bak. Ja, precis. Precis. Jättebra. Okej, super. Tack så mycket. Tack.
Ja, det var tredje drivet avslutat för denna dagen på Agusa vilthägn. Och det är första gången för mig jag jagar i hägn. Och det är ja, det är inte lätt. Det trodde jag, men nej. Så, men jag har sett en jäkla massa vilt. Jag tror summerar jag så tror jag nog nästan sett 20 vildsvin. Ja, 20 dov. Kanske 7-8 kronhjortar. Så det är nej, vilt får man i pass. Och det är varenda pass har jag sett djur. Vi hade en gris i detta och 7 dovhjortar, men ingen skjutbar dov. Jo, det var skjutbara, men ingen kalv med. Grisen hann jag inte säga, det var en brokig, men den det var bara för så snabbt så det gör han inte mig. Men ja, summera dagen är ja, jag är fullt, jag är jättenöjd över denna dagen. Fint väder och ett glatt gäng, god mat. Så man kan ju inte göra mer. Men nu är det viltparad, så då ska vi få se pappas galt han har skjutit. Det ska bli spännande. Vi ses där. Hej. Hej. Har ni sett något? Ja. Har ni? Ja, fy fan. Jag är så glad ni har. Ja. Då var denna jakten avslutad. Jag personligen vill rikta ett oerhört stort tack till deltagarna som ställt upp här idag. Bra skytte, rätt djur som ligger också. Så det har varit väldigt roligt alltså, verkligen. Och ni är oerhört välkomna tillbaka allesammans här. Och sen så vill jag rikta ett jättestort tack också till funktionärerna för allt jobb ni har ställt upp med idag. Det har varit super. Från drevfolk, vilthämtande, matlagning, vilträkning och de som stått i slaktrummet också. Skitbra, det går inte att genomföra sånt här utan bra folk som ställer upp. Så är det bra. Stort tack allesammans för dagen. Så mycket bra jobbat. Då vill jag tacka ännu mer för alla skyttar och oss för att nöjet komma hit idag och uppleva organisationen. Jättebra, mycket trevligt, alltså trevlig jargong på tonerna, respekt och allting. Så vi från Barbons jakt och naturfilm tackar så hemskt mycket för att vi fick komma hit och hoppas och tror att vi kan presentera någon film som ska stå för detta. Än en gång tack!